Lo siento. No, lo sabemos. No puedo seguir. ¿Me puedes llamar al fisio, por favor? Under presskonferensen efter segern mot David Nalbandian fick tennisstjärnan Rafael Nadal plötsligt kraftiga smärtor och var tvungen att tillkalla hjälp och lägga sig ner på golvet. Under 10 minuter fick han massage innan krampen i hans lår släppte och han kunde föras ut ur rummet. Tennisstjärnan är i och med segern mot Nalbandian klar för åttondelsfinal i US Open.